Tjena allesammans, vi kör rooms här nu. Hoppas ni gillar den här dagens stream. Vi är här med den jättekula IS4 och en person som ni sagt att jag vet om. Jag köper vitamin och lockpick och ficklampa. Jo. Vänta, vänta, jag ska bara höja ditt ljud. Alltså de här tjejerna, jag vill låta det på krascha. Jaja, det är väl det. Det är skitmycket såna här konstiga lights nu. Helt jävla crazy. Alltså, det är... Min OBS tog upp 51 CPU. Alltså, min stream tog på halva min CPU. Oh my god. Four shaders. Ja, jag har lockpicks. Men det är alltid den här dagen. Det behövs en nyckel. Jo. Jag vill ju se hur flash är. Oh, jävlar, jag såg en liten stund. Det var så här effekt. Alltså. Nej, du gör ju det så om det jävla skit. Fast mina ikoner var jättekonstiga. Det var fan. Chilla lite. Fan. Nej, jag gick tillbaka. Tjena, Nilka. Alltså, jag har en jättekonstig sak nu. Varje gång jag går höger så följer min, alltså min mus. Okej, nu räknar jag det. Det där är 17 dåliga nyheter. Fan. Aj, det var det inte. By the way, din skada från Doors kommer följa med i the rooms. Nej, det var en troop. Nej, man jag hackar inte, jag är bara på shaders. Det är därför det ser helt fuskigt ut, fast det är... Alltså min motion blur går crazy. Men nej, nu håller min mus går på steroider. Jag vill stänga av motion blur för fuck's sake. Vänta, minimi. Här chillar jag inte, vänta. Det är skitjobbigt för att när jag rör höger med min mus så
Så följer, alltså så åker min mus till min andra skärm. Vänta, det är bara med gummen på den här F7-menyn. Yes sir, S4 är här. Malio. I S4 och Kermit, den grodan. Är det en enda två jag egentligen kommit bra doors. Eller gått bra rooms i. Jo, tjena Lost, Lost T, vad det heter, förlåt, han. Ah. Ja, det heter Leo, fucking synd, okej, nej. Jag har ett 65, ett guldmynt. Jävlar, inte snacka här. Hör min egen röst. Ja, det är bra. Känner du som oss? Idag kör vi. Jag undrar vad är det. Men jag gör sådana här. Är det för lamporna så jättekonstigt? Är det så här typ att de. Exakt. Och där nere har vi itemsen. Ja, för vi ska inte klara doors, Mally, vi ska klara rooms. Åh, fuck! Det där var Jack. Och ögonen blir fan röda! Kolla här! Det är ju jävla läskigt. Det där var Meet Jack, Ugaboo. Jo, det gör man fan alltså, de här dimman är väl det. Den candle där. Jo. Har du, det var shaders på. Ja, fast jag vet vem vi kör med shaders, så kanske därför. Jag bara jag sitter på. Oj. Men vänta, stå stilla. Discord ljud, glöm inte att byt. Ja, men jag har bytt och det saken rör sig. Ja, men vänta, fortsätt inte gå. Det här. Discord är där på 2. Spelljud. Så då. Nej. Okej. Nu borde det vara så rätt eller är svårt att kolla. Nu är det sån båge neråt. 1, 2, 3. Nej. Jag vet inte. När jag kollar på denna
Boksaken. Jag går uppåt. Han går inte hos någon just nu. Det är helt noll böcker här uppe. Där en bok. Kommer ni upp eller? Gör du? Han kommer. Vänta. Jag går ner sen. Men det är radi jag bara jag gömmer alla de här dåliga. Jag bara lägger till en Därför är han. Jag har en revive. Så, nu borde man höra dem. Shit. Eftersom jag satt på det normala audio output capture. Ja, det är bra. Ska jag gå ner och kolla? Jag kan kika. Men det är jättekonstigt, för när jag kollar på pappret så allt blir så ut utom pappret då. Jag har någon jävla motion blur. Ja, nej men okay, det är väl bakgrundsblur. Vi behöver... Heter det clarity eller? Jag tycker jag hör såna jävla... bok. Ja, det är väl clarity. Antar jag. Det finns det. Ja, jag har någon koden. Ja, vi har bara fem. Jag vet, vi ska inte bara köra room smiley så det är inte helt roligt att vara med på. Jag tror inte de har riktigt bra här och klar. Jag behöver heala också. Jag letar, jag hittar en bok. Där han går där. Akta. Jag vet, jag hittar en till bok. Direkt. Jag läser och hittar koden. Jag har redan skrivit ner den delen. Nio. Ja, jag får det. Jag väntar. 2099. Vänta på mig. Ja, jag slår in koden sen bara. Är du uppe? Jesper, är du uppe? Han jagar den som jag kommer. Jag skriver in koden så jag ska bara trycka i den. Ja, trycka i den. Jag är här. Let's go. Har du måste nu by the way. Ja. Vänta, låt vänta, kan man har du råd med skalky? Jag har råd. Jag har råd. Jag köper den. Okej. Okay, jag behöver hitta bandage. Så luta inte. Jag behöver bandage. Jag köper crucifix ifall vi klarar det. Fast vi kan inte ta jag kan inte ta bandage eftersom jag har fått det. Jag har inte fullt hår, eller jag men har men det är ju större chans att bandage kommer när om en som inte har hälft. Köpte du någon crucifix eller? Luta. Nej, jag köpte crucifix. Okej, använd den på någon jävla onödig. Jag använder på rush nu. Vitamin. Ja, jag såg det. Det var... Jag ska inte kolla i några jävla lådor, för jag vill inte ha Timothy. Han är inte jättefarlig. Jo men alltså han tar ju typ 5% och om jag får A90 så jag är ju död. Ja, om jag får A90 kommer jag då. Jag har bara 60% eller 60. Ja, man får bara vara fett stilla, man får bara... Och Rush kommer nu. Vi söker i källaren. Det brukar alltid blinka här. Okej. Jag har inga lockpicks eller skalke, jag bara crucifix och ficklampa. Så jag möter det här. Jag kommer stänga av mina shaders på rooms eftersom jag ska svetta. Har du aldrig crucifix för switch nu typ? Det vill jag typ, ja. Jag är rädd att jag ska missa. Jag friendade ESV.
Du vet väl att IS4 är inte en ordinär person. Han har faktiskt 2500 subs på YouTube. Shit. Jag hade typ ganska mycket när jag hade YouTube. Okej, nu stänger jag av med shaders, nu jävlar. Nu kör vi. Det ser jätteskumt ut utan shaders nu. Det är rooms. Hör de jag ser oss? Ja, de hör oss. Gött. Fan, det här är första gången jag spelar på Asling, så jag är så här rusty EF. För att jag hade covid. Och det var inte... Oh, jävlar alltså! Att köra med shaders här. Alltså det ser ut som... Alltså det ser inte... Det ser skit... Det ser ut som normalt, fast det ser skitsnyggt ut. Sätt på shaders här. Ja, jag har det på. Alltså det ser ut som... Ja. Men texturen är mycket snyggare eftersom detta är så tråkigt här. Se till ifall ni inte har batteri, för jag behöver ha batteri. Ja, men det finns ju batteri överallt. Jag har en vanlig flashlight också. Men hur gör vi? Det finns ju bara två skåp oftast. Mm. Då får den andra springa tillbaks. Ja, ni vet väl alla taktiker. Om man tror han kommer kan ni öppna och sen om det finns tre garderob eller skåp där framme så kan man gå ett till fram ett rum. Om det inte finns det kan man gå tillbaks till förra rummet då. Mm. Ja. Och sen de kommer på mest rum. A120 kommer alltid på metallrummet och då måste man alltid springa tillbaks. Har du tittat att jag hittar bara ett jäkla batteri och det tog för alla. Men det finns skit med batteri här. Där, det är mitt. Så. Shit, vad greedy. Ja. Men de kommer alltid tidigare. Och typ A30 kommer typ A60. Ja, vi får bara svetta nu. Jag stänger av mina shaders nu. Nu jävlar. Vi får bara köta. Vi får vara tysta. Vi får vara uppmärksamma efter A30. Typ. Ytterst för att höja min ljud lite. Ja. Vänta, vi får bara vänta. Vilka skrömmar ska jag vara? Vänta. Jag kan göra mig i vänstra hörnet här. Då är jag med mig höger. Ja, yeah. Du får gömma dig där allra längst fram då. Ja, yeah, okej. Jag gömmer mig där bak. Och så på metallrummet gömmer mig höger. Då måste jag, för jag vill inte gömma mig där nere. Jag gömmer mig inte där nere, Pixpax. Ja, ES4, för jag måste där nere. Jag bara en vitamin. Ja, okej. På Allan, du får gömma dig. Jag gömmer mig här då. Jag gömmer mig alltid här vänster, i det här rummet. Mm. Och i det stora rummet gömmer man alltid den garderoben som är närmast dörren. Ja. Den som öppnar dörren får gömma sig närmast. Ja, exakt. Nu måste vi börja vara uppmärksamma. Okay. Jag öppnar och väntar. Men vänta! Healen går, eller alltså din health går inte alls med till rooms, jag har fullt nu. Ja, men ja, fast om du tar skada kommer det, alltså, alltså det är samma som då. Alltså om man kommer ut från rooms. Fan, jag hörde brus. Jag vet, jag med. Jag har brus om man kommer till rooms till doors, då har man kvar healthen. Ja, men om man, ja, och från doors. Ja, men jag fick ju fullt. Ja, för vissa, ibland kan man one-shot av inte pigg. Ja, men alltså. Ja, du kommer fatta. Men du, okej, bara, nu får vi typ gå tysta för nu blir jag nervös. Jag hade brus och jag blev skiträdd för. Ja, jag är med här ungefär då. Hallå, vänta på oss! Jag kan öppna på den här och då kan jag gömma mig närmast. Ja, vi spelar rooms, eller så lite. Det är ungefär, det är som room doors, fast det är 1000 banor och vi ska klara 1000 banor idag, tänkte jag. Ja, och det kan ta typ upp på 3 timmar.
jag kan förklara eftersom det... Det längsta jag har kommit är på 987 och sen dog jag med en A90. Det var inte så kul. Ja, men... Nej, det var bara ett fake ljud. Jag hörde också det. Jag hatar det, jag blir så himla rädd. Var är du nu? Snart kommer 60. Vänta. Ja, du. Vänta på mig. Jag vill behöva komma ikapp lite. Okej. Om det är ett sånt rum med tre stycken garderober så är det säkert. Ja. Göm ner där nere! Göm ner där nere! Klarar? Ja. Åh, IS-4. Ja, jag hittade inte garderoben. Jag visste inte var den låg, så jag gick för fel trappa. Det är alltså fel, jag gick runt den här stora grejen. Men du hann i alla fall, och det är det bästa. Vi måste, jag måste vara nu, jag ska bara sänka er och höja spelet, så jag... Jo, chillax. Vänta på frallan. Nej, jag skithög ljud, om den kommer, nu kommer typ dö. Ja, jag sa till mina föräldrar bara, du ska spela Runes. Så att om ni kommer ner, nu får ni säga det fan är viktigt, det ni vill säga till mig. För om ni stör mig och jag dör, är det ert fel och jag kommer aldrig förlåta er. Jävla hos. Vänta. Ja. Det är chill. Okej, vad är du för A90? Shit, alltså jag hatar den, jag blir skiträdd. Åh, du börjar lagga så. Spring boost. Det laggar. Senaste gången jag och Frallan spelade, då hade jag covid och jag var hemma själv och vi går, alltså. Ja. Gör mer! Jag tror du hinner ändå. Ja. Ja, det är precis att jag hinner. Ja. Yeah. Det är asläskigt. Big respect till ES4 som sacrificer sig själv. Jag måste typ stå där nere. Eller jag måste gå ner direkt dit på varje kanske. Tjena Playgame. Välkommen till streamen. Vänta på mig. Ja, tjo bro. Tjo alla legender som kollar. Jo, tjena Elix, om jag sa det rätt. Eller hur chillar lite? I sådana rum med många garderober. I sådana rum med många garderober väntar vi. Ja. Vad är det för A90 nu? Det känns som någon kommer dö upp först A90. Om det är jag så lämnar ni. Nej. Jag bara, ni får fortsätta höra till mig. Hejsan, Superpixel. Välkommen till streamen. Långt på A90 987 och jag dog. Ni fattar inte, och jag blir så ledsen och så jäkla arg med mig själv. Vi måste bara köra nu, hålla upp. Allt kändes bortkastat. Jag bara... Okej, jag väntar på er. Vänta. Jag väntar på fallen. Öppna och vänta. Vi går till nästa. Okej, A90 kommer komma snart, så att jag så här ställer mig i garderoben och väntar av han bara. Fortsätt gå. Okej, vänta, chill. Vi vill inte ha speedboost. Jag hatar han. Ja, jag vet inte hur man går, men jag ser ut som mig. Han kommer. Göm dig. Kom igen ner och spela då. Akta A90 nu. Han kommer säkert komma exakt som jag tycker. Jag släpper dig. Nej, vänta lite. Vänta, Agumman går så här, jag väntar, han fuskar lite. Han har fått jävla mycket tur. Han har fått fett många YouTube-sevens. Ja, vi behöver inte gömma oss nu, alltså i rummet efter. Jag har fan min ljud på typ 5, 6 bars, 7 bars.
Jag är på 2. Ja. Jag har knappast fortfarande jättemycket. Ja. Vi är på 100 nu typ. En tiondel har vi kört. Det tog typ 30 minuter. Vadå? Ja, men vi hörs och recorded. Okej, okay, vänta. På A60 och A98 connected. Ja. Så göm mig direkt ner på sidan A90. Det var ju ES då. Här finns. Nu bakom vi. Okej, okay, okay, bra. Får inte tappa bort det. Nej, jag vet superpixel, det var helt sjukt alltså. Får jag rädd för det där jävla A90-ljudet? Jag vill vara först ifall vi går till ett sånt här metallrum. Okej. Okay. Men vi kan inte styra det, men var bredvid mig. Ja, men låt Jesper vara först eftersom att ha den svåraste risken. Men ni kan, ja. And he sacrifices the rook. I den... Okej, okay, vänta. Ja. Yeah. Damn. Hallå, för annan kommer ihåg när vi spelar och så... Sen sa du såhär, A90 kommer komma om 3, 2, 1 och så kom den. Ja, yeah, men jag gick den 3 gånger, okej. Okay. A90 kommer komma 3, 2, 1, 0. Den kommer. Det känns som att han kommer komma då vi närmar. Vad gör du, Bris? Ja, yeah, men... Han är såhär lite false. Nej. Fake. Jävla ofair. Ja, jävla fake. Hjälp! Ja, det var en fake. Ja. Alltså, jag trodde det var riktigt. Jag gick bara på metall och då lät det som brus. Nej, men alltså, jag hörde det. Det var väl fake. Vad är det för vanligt nu, för fuck's sake? Jag kommer att komma typ nu. Nej, jag kommer att komma typ nu. Nej, nej, nej. Han kommer. Han kommer. Vad? A90 kommer komma nu. Tror jag. Nej, men A6 kommer. Jag vet, men alltså jag tror att A90 kommer komma före. Jaha. Jag har inte fått A90. Han brukar komma före, han kommer. Pissa på mig, nej men jag blir skiträdd. Så A90 är inte jättesvår när man egentligen kör. För att tänka på, du är mitt jävla mattebror. Jag skiter i den nu. Men jag vill få A. Jag vill få mer än E. Skiter mig till det. Nu kör vi faktiskt med det här. Inte jättemånga vill höra om det. Om det. Vi har inte fått A90 än. Okej, A20. Okej, vänta. Uppra och gör mig nu. Ta, fan. A90 har 3, 2, 1. Vi drar 1000 så får man achievement. Man får också en scannare. Och sen blir man bara skickad till Doors. Det är det som händer. Det är inget mer. Ja, vi måste klara Doors efter vi blir tillbaka skickade. Så vi kan lägga skäden i riften och sådana saker. I riften. Sen tar vi alla ut den. Förlor. Om man sen dör man mot rush. Exakt. Men vad kan den skanna? Nycklar. Den kan den se stjärnor och sånt. Och det är typ nycklar. Kan det betyder vad... Åh, då ser vi en komma till det. Ja. Okej, fortsätt. Vänta, vänta. Jag väntar på yes. Yes. Okay, so. Yes. Alltså, A90 kommer att komma nu typ. Det är ytterligare. Jag är A-frätt på plumljudet. Jag får damp. Okej, vänta. Det är rätt på A20. Ja. Jag skulle gå först. Nej. Nej! Han var one-shotade mig. Inte. Jag klarar inte. Nej, men det var för du tog skada för sig innan. Nej! Jaha, men ja... IS-4! Kan vi få några rips i chatten för IS-4? No. Jag klarar det inte heller! Okej, okay, det är lugnt IS-4, jag vinner detta för dig nu. Nu slår vi några grejer! Okej! Okay. Klarar det. Nu dock, men jag har jättelite hälsa för att jag kan ta den första. Ja.
tror han kommer nu. Du var ganska tätt in på mig på Anitis. Okej, jag fortsätter gå. Ja. Oh. Okej, vi drar. Vänta, A-120 kommer alltid på den här banan. Jag är rädd på 120. Mm. Gud, öppna där. Han kommer. Kommer. Nej, han kommer. Ja, jag gömmer mig i rummet bakom. Okay. A6, det är bara söl innan han inte kommer samtidigt. Man kan vänta, öppna. Jag ska fan klara så långt om möjligt här nu. Jag ska fan klara av det nu. Det är värsta. Nu fick jag en pil, jag vet inte. Ja. Gå tillbaka. Göm dig. Jag har den. Jag har gömt mig. Okej, bra. Jag är safe. Ja, alltså sorry. Okej, alltså, jag gick muten. Ja, det fanns sad alltså. Vänta, jag ska öppna min OBS nu. Vänta. Håll upp. Jag har typ blivit skånsk bara för att jag pratar med dig när min Göteborgs-accent bara säger hej då. Bra. Nej. Fan heller. Okej, vänta, jag öppnar och så är vi försiktiga. Ja. Nej, jag kan där. Shit, jag tror inte. Eftersom du öppnade så kunde du gömma dig i den andra garderoben. Åh, det brukar komma på andra 20. Det är typ fett jobbigt. Det är så vidrig. Det blir en op jump scare. Vänta. Okej. Jätteboy. Va? Vad ska jag göra? Ja, jag är från Göteborg. Fortsätt bara gå. Okej. Okay. Om det, alltså, om man tror det är ett monster, öppna dörren och nästa dörr är det två skåp, då fortsätter vi gå. Fast om det inte är det så gömmer vi på förra. Okej. Okay. Jag är lite för anigt nu, för att jag blir ju one-shotad förra gången. Sjuk, vi kunde hinna springa till nästa, fast det är för risky. Vi är tillbaks, för säkert skull. Vi kunde ju i fall ha varit här.
bra att ni inte kom fick damm. Eller vänta lite, du är lite så. Ja, vänta. Kan du öppna och gömma dig typ? Han kommer. Nej. Jag hör brusljud. Jag med. Tjena Adam Blum, välkommen till streamen. Tjo, alla kingar kommer. Jo, tjena gumman, lilla busig. Busig, alltså vad gör vi i sånt här läge? Vi var A20 om det, då är man ju död. Hallå, wait up. Okej, okay, det känns som att något kommer komma nu. Yeah. Något kommer komma nu snart. Ja, vi bara fortsätter om precis. Okej. Okay. Ja, 60. Du har inte fått så många A90, så det är jag väldigt tacksam över. Hej! Jag har jättemycket speedboost. Allihopa, jag vet att den här streamen är jättesämst och tråkig eftersom vi gör en väldigt painful sak just nu. Fast om ni kollar slutet så får ni ett specialt meddelande av mig. Jag vet inte, jag kommer på någonting. Vänta, för alla. Oh, hur är det med? Ja. A60. Vi går i förborgare. Kolla. A60 söder nu. De har inte kommit med här. Det är så hela tiden. Jag lärde mig det. Jo, det har jag kunnat. Inte för att skriva. Okej, vi är snart på 200. Det här känns som att det går ganska bra ändå. Men vi får inte vara för kraftiga. Kommer det inte gå bra. Okej, det kan jag faktiskt göra. Vadå? Vänta, göm dig. Vilken slags musik vill ni ha då? Bam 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 bam. Så det förklarar inte jättemycket. Jag sätter på någon YouTube. Vilken musik vill ni ha då? Bam bam bam. Vi får inte vara för kanske. Kommer säg någon. M&M är bästa på den. Grinding. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ja. Yes. Inte för detta. Oui. Okej. Okay. Sätt på Doors musik. Ja, snälla sätt på hissen. Dun du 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 du. Här, den alla... här. Songs to fill up empty. Den här kör vi. Mycket klockan. Men jag vill inte höra musiken. Vad helvete. Hur ska vi göra då? Jag har ingen aning. Det går inte gilla Eminem för faktiskt sake. Jo. Det går visst att gilla Eminem. Och den som sa, vänta, vad sa han om Eminem? Han vill sätta på den musiklåten. Okej, okay, ja. Jag vet riktigt hur det går att sätta på musik eftersom... Det, tillbaks! Jo, men jag kan ladda ner Dolls musik och lägga den på en soundboard och köra. Fast jag vill inte göra det. Ja just det, men då... Nu gick jag tillbaka och nästan dog. Muta mig eller något. Men då kommer inte höra mitt... De sidor... Då kan streamen höra. Mellan. Ja just det, ja. För du gick. Jag typ dog. Tur att jag gick tillbaka flera dörrar. Vänta, vänta. Gömda. Jag ska bara pausa min stream.
Ni hör väl inte musiken? Vänta. Ah, ja, vi kunde inte fixa musik, det var för avancerat, så vi fortsätter. Ja, ah, ska vi köra. Rumma. Okej, okay, wait up. Jag vill inte ha spelbuss. Det är usch. Vi har också aggo här nu. Åh! Här fick vi den första exiten. Vi ska fortsätta så länge vi krakulerar. Tyst, vi vinner. Men jag behöver batteri. Vänta. Fan, jag började lagga och trodde jag skulle disconnecta. Ja, jävlar vad jag laggar. Mm. Okej, vänta, jag ska snabba. Okej, vänta, vad är det? Ja. Nej, shit, hjälp, jag fastnar. Vänta, jag fastnar. Jag kommer inte att dö av lagg, det är säkert så det kommer hända. Mm. Precis när aningen kom förut så gick jag ut ur mobilen så jag trodde jag skulle dö. Men jag klarade mig. Okej, vänta. Ja, han kommer. Det är egentligen så att köra det själv, vad säger du nu? Vad sa du? Det är egentligen att köra själv. För då behöver man inte på. Men... fan vad det laggar. Jag kommer dö, jag lovar. Nej, jag kommer disconnecta, jag kommer börja gråta. Jag kommer disconnecta. Fan. Nej, men jag kommer börja gråta. Jag kommer disconnecta. Nej. Jo. Nej, men jag drar. Lägg av. Jag blir också disconnectad, va? Ja. Jag blev också disconnectad. Jag var rädd jag blev. Jag trodde bara det var jag. Fy fan. Ja, men ska vi köra igen då? Jag blev fan utloggad. Vi blev utkastade. Okej, nu får allihopa vara med och köra dörrar med oss. Ska vi köra Doors hela streamen? Ja, det gör vi. Alltså, med hela streamen. Ja, för jag vill inte säga att jag kommer sätta level 8 undrar. För att Doors ser lite dåligt ut nu. Ska vi dra ner din provisor? Ja, det gör vi. Det där var lite nice. Ay, fy fan, ja. Vad jobbigt. Vi har ju kommit till kompon. Det också, fan. Nej, Milo. Vi alla blev disconnectade på grund av lag, typ nu. Vi var på 200 någonting, men jag dog, så. Men ja, du kan joina, tror jag. Jag tror vi skulle spela hela streamen. Ja, han skickar länk. Tror jag. Jag skickar Discorden då. Ja. Vi alla dog. Ja, det är den länken. Ja, vi var på typ 200. Jag har ett krucifix i min rift. Ska jag ta ut den? Jag har också en krucifix i min rift. Ja, men det blir nice. Det är en private server. Jag hör någon musik någonstans. Nej, det var nog jag, sorry. Hon var inne på TikTok.
Jaha, nej. Det är lugnt. Jag hade öppet Minecraft, det var bara det. Hej Maljo! Jag addar IS4 och jag addar Maljo. Hej då! Okay. Coming in. This player is not suited for over 5 players. Jaha, okej. Ja, just det. Skriva till våra crucifix. I hate you ES4 bro. Tyst. Ingen negativitet här. Ja, det... Ett... Oh, jag köpte knappar. Jag köpte också knappar. Nice. Jag köpte levitaminer eller levita lockpicks. Jag kommer inte köpa någonting i shoppen. Jag tar, min krucifix. Krucifix? Jag ser. Sätt till min stream laggar. Jo, tjena Brand Boys. Kolla alla kingar. Välkommen till streamen. Kings and Queens som kollar. Hej hej Amin, välkommen till streamen du med. Nej, så ser många människor som vill ha och kolla. Tog det till en crucifix, Radon? Nej, jag tog inte ut min crucifix. Nej, det blinkar. Alla som är inne på streamen är Queen, Kings and Queens. Och, det finns massa... Just det, han kan inte komma. Va? Oh, han hittar en skallkrisen. Okej. Får jag med vinna dörr 100? Va? Han Va? Kommer! Han använder crucifix. Jag använder crucifix. Alltså, hur är det där lite möjligt? Vänta, ni dog för ni var framför mig. Okej, bett Amin. Förlåt Calvin och... Men hur kommer han på level 7? Han kan väl inte komma efter 10? Eller efter 10? Jo, det går, Alltså, men alltså, vi var så konstigt. Jag vet inte, förlåt. Ja, förlåt alla tre. Eller två. Alla, vi kommer till dörr 100 skulle Amin ha varit 100,000 Robux. Så vi måste vinna nu. Yes. Okej, okay, I mean, I will win for you, mister. Okej, okay. Ja, han var tydligen länge. Vi kör bara lite lickpock-style, lockpick. Men vi behöver ju loota. Skit, jag fullständigt. Men vi kan köpa en till krucifix så vi kan vinna. Krucifix, ja. Man kan bara öppna sådana secret room. Han kommer igen. Jag hörde inte ens det. Ah, jag är fortfarande kvar här. Jag vet, jag hör. Men jag är fortfarande kvar här. Jag kör ingen cross challenge. Nej, jag dog. Ja, fan vad dålig jag är. Jag är inte lugnt, jag använder revive. Ja, jag blev teleporterad. Ni gick så långt. Tack. Jag försökte gömma mig. Hitta plåster, tror jag. Using revive. Ni gick så långt, så jag... Tappa HP. Eller jag kommer bli dödad av voiden. Nej, jag bara ska... jag använder revive för jag är sämst. Jag försöker gömma mig utanför klosset fast... Var är nyckeln? Ingen aning. Jag är här. Var my level? Det är nog på ett läger elden. Blir det inga robux nu? Du dog. Nej. Jag dog, för jag pallar inte. Okay. Jag kan spela med Roblox snart. Gör det. Spela tills ni dör. Så kör vi en gång till. För att alltså jag var säker på att jag dog. Usch. Jag dör bara. Vidrig. Oh, jag hittade en sån här stor pile. Nice. Gött. Oh, Discord laggar. Vad hände där? Stäng av de här shaders. Ja, de här shaders har blivit... Vänta, jag kanske blir disconnectad. Nej, jag kan inte. Vi har hittat nyckeln.
nyckeln. Då! Förlåt! Vänta, jag har blivit disconnectad fel. Nej. Men det var väl blivit disconnectad igen? Det är shader sen då. Jaha, okej. Jag får vänta tills vi kan köra rooms. Nej, by the way, det kan inte vi göra, för jag har bara en lockpick. Kör vanliga doors och sen så kör vi rooms igen med mig. Slå flexet, jag är så pro. Klara. Ja, sätt den Malu! Okej. Okay. E4, blev du disconnectad? Blev jag disconnectad? Okej, vänta, står du kvar? Alltså, det laddar för mig. Kom du inte... står kvar, kommer ni att kämpa? Nej! Du poppade ifrån! Nej! Blev disconnectad? Jag hade en skallkey. Nej! Ja, jag lurar. Den liven går inte så jätteplanerad. Nej. Vem dog, Malio? Sista, varför pratar ingen? Jag vet inte. Jag behöver inte snacka så vi har skit på stream heller. Aj, sik. Jag menar Screech, inte Seek. Rush kommer väl? Aj, ja. Men alltså, du har inte problem med Rush idag? Det är 28, ja, ja, ja. Ja, he fell for it. Uh-oh. Jag ska bara fly från dig nu. Vad måste ha varit låst rum när jag poppar med vitaminerna? Åh! Ficklampa! Ta ficklampan. Men E4! Det är ju bara ett lightroom, man kan inte komma här. Om du fick en fråga här nu, tycker du om det? Jätteroligt. Osick. Nej, nej, nej. Avokadomos. Osick. Jag är sånt big boy room. Mali, jag måste då avoid. Nu jävlar. Boo, hur fan dog jag inte? Min fråga är vad man gör. Ja, han överlevde. Okej, okay, min plan gick inte jättebra. Okej, plan två, kom igen, kom igen. Spring. Ah! Jag ser honom och lever. Oh shit, spring. Men hur
var inte nice som han kom på. Vad jävla vi är redan säker. Jag har en anten med revives nu så jag kan inte hålla på och leka med fyr nu. Ska ni köra vanlig doors eller roots? Vi kör. Ja. Vi är inte disknäktade med rooms igen. Fan vad jobbigt det där var. Vi var en room 230 och disknäktade. Vi är säkert klar. Det var det. Varför är jag ES4 minutad? Han var sin läppar hit. Eller där. Jag typ stod. Det är en figure. Nu får ingenstans, jag hoppar in i garderoben. Men figures, figure speed ökar för varje bok du tar. Jag vet. Nej! Fuck, jag tryckte fel! Oh shit! Jag tror inte. Jo, jag tryckte fel på det där knappspelet. Ja, nu tar du mos, jag med. Men det tog ju boken ner eller? Vad ska du göra? Valjö! Du... Glu... Jag får gärna ta boken eftersom man hade hört glöm och glömde den. Och gör det. Så. Hej, hej, jag är min igen. Jag väntar till om du... Okej, okay, jag har mycket Robux nu, den jävla. Nu ska jag vinna. Kom, om du inte ger mig Robux nu, jag kommer rapportera hela din YouTube. Fan, ingen frosigt fick man här. Jag hör inte riktigt när jag ser ut. Det låter som typ Shrek. Nej, men typ spydde. Vi kan. Oj. Jag vet inte om du löser. Jag spyr på bys, tack för. Men du är fan förbi för allting. Vilka jävla manöjt. Du var lite läskig. Jag har inte förbi på allting. Bara typ... Förbi på fall då? Bara trilla ner. Vad fan kommer det här? En tokskål. Rush kommer på level 660. Fortnite burger gang. Let's go. Skriver de i chatten? Jag vet inte. Bara en aktiv chatt så är det okej. Jag
ES4 vill att du streamar Roblox. Gud, tack. Hitta smaken, let's go. You found leather, that was clever. Old armor, refrigerator. Don't waste to die. Malje! Okej, tack. Det här rummet är lite episkt. Jag tycker att deras animation har blivit så mycket bättre. Det här rummet är äckligt. Har du skalki? Rallan, det var ju jag som hittade den på bordet typ. Gissa vad skalki, så jävla nice. Okej, han tog den efter mig, gud. Nej, han hittade, köpte den i Jeffson. Ja. Haha, jag tog alla pengar på den här, Malou. Hahaha. Hihaha. Don't waste to die. So many, don't waste to die. Åh! Ambush! Ambush! Jättedålig, han är där jättelångsam. Jag fick asla den och känna. Han är sådär. Lite nice. Okej. Det var en person väldigt, väldigt tidig faktiskt. Ja, han brukar väl komma bli runt 80-90 nästan. Greenhouse. Har du varit? Greenhouse är det jobbigaste. Greenhouse är det jobbigaste. I figure pusselbit filters först. Men jag sa bara att det jobbigaste. Det är Greenhouse. Ja, det är jobbigt som fan om att ha en ficklampa här. Mm. Det är jobbigt som fan. Jag har också Candle Plus på det. Mm. Okej, men du låter det prata efter. Det är bra. Du låter det prata efter denna. Alltså jag börjar dricka en liten av vatten fast jag har 2 liter. Varje, hela tiden. Varje dag. Att min akne klärar upp lite. Det hjälper jättemycket. Det är apa. Äntligen! Oh my god, vet du hur jobbigt det där var? Jag, alltså, allt ljud kom i efterhand, så när det var ambush, då hörde jag 2 gånger. Oj. Oh my. Krucifix. Jag hittade krucifix på väggen där igår. Sam. Rush. Ja. Jävlar, stoppa. Vad var det? Ja. Jag kunde inte, jag fick inte gå in i den där. Vad fan, Malieu! Malieu! Reviva! Det där garder, nej men jag har inga Robux. Det där garderoben, det stod att jag inte fick gå in där. Men du var inte ens där, va? Han var i en annan garderob, Malio. Både jag och Malio är döda. Så att fan, han får vinna där och tog alla som kollar alltså, strömmen. Alltså mitt stream laggar som fan. Men mig då? Ambush igen! Alltså det är faktiskt lite illa att bli knäckta. Ambush kom i fucking... Ambush kom i greenhouse. Det var lite skumt. Ska vi köra vanligt eller ska vi köra något annat spel än Doors? För det verkar typ fuckat. Okej, tack alla som kollade på livestreamen. Jag åker inte livestreamen längre, tyvärr.